Jag följer trottoarens ytterkant. Och ungefär när jag kommer i höjd med en affischpelare. Vad har de borgerliga att erbjuda beklädnadsarbetarna, skoarbetarna, sömmerskorna? Som står i höjd med det som då heter Götabanken och nu heter Linders resebyrå. Då hör jag vad som förmodligen är skott nummer två. Jag har bara uppfattat ett skott. När jag då går på insidan av trottoaren så håller jag i princip på att snubbla på en person som ligger på marken. Ja, det är mot på Sveavägen. Prata med polisen. Mot på Sveavägen. 23. 1, 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2,